waypoint. Jävlar. Det är nog väldigt... 100% gas. Åh, oh, iväg. Sätt den röda torten, eller... Sugar! Minns han. Vi är ett... Viper-planen klara. Norset. Tera... Snart. Äntligen. Det går ingen bekräftelse på... Vi gör den. Take off. Oj. Annars är det... Shooter rullar! Ja, jag måste vara varmt idag alltså, men shit, jag blåser på. Vi landning. Jag vet inte vad de andra håller på med där, men... De ägnar sig åt att vara lite trötta i luften bara. Ställ upp. Okej, okay, get ready. Klaffar upp. Ja. Och ja, det är morgon närmast lunch, så det är nog rätt varmt i luften, kan jag nog säga. Så en brytpunkt 2 är ena objektiv som ska försvaras. Brytpunkt 3 är det andra objektiv som ska försvaras. Så ni behöver egentligen inte tänka på mer än... Ni behöver egentligen bara tänka på att fienden kommer från det håll vi normalt sett anfaller ifrån. Så det är bara avspana åt det hållet helt enkelt. Mm. När vi kommer upp till brytpunkt 2 så slår jag på läge ANF så jag får... får igång radarn där så jag kan börja målspana. Vilken höjd kommer ni att ligga på? Jag tänker försöka lägga mig på 20 000. Ja, jag går på 20 000. Redo taxa. 3 000 meter då. All right, cool. Han blir 20 meter på metrisk, eller fot på metriska, det blir 6 kilometer. Ja, jag säger 6. Vad fan händer nu då? Vad hände? Mitt drod verkligen inte fungerar så bra. Fast på marken är det nose wheel steering som ni behöver slå på. Jo, jag har gjort det, men jag tar backa ut och kommer tillbaka. Gör så. Du är med, kolla så att den är bunden. Ja, kolla så att den är bunden förresten, för det kan vara eller misstänker du hårdvarufel? Nej, jag misstänker bin Vinyx. För jag vet att efter senaste patchen så försvann JF17s frottel för mig. Så då var jag tvungen att binda om den. Men då vet vi att våra bröder F16 kommer bli lite försenade, men det kanske är en blessing in disguise, vad vet jag. Shuru planar ut 20 000 på väg mot brytpunkt 2. Är det att värma upp Phoenixen? Ingen idé att värma Sidewinders. Ja, så Dodge, gällande Sidewinders, är det någonting ni har att märka på den punkten? Ja, vi saknar. Precis. Så i fortsättningen, var försiktig med vad ni önskar er. Alltså vi har ju kanonskott. Som sista utväg. Jag tror det är en sista utväg var oss. Kanonskotten liksom ligger över. Det är typ avhörsligt på kanonen. Erik, kan du inte komma in och ta en robot åt mig? Du har ju tagit flera stycken i den här kampanjen. Så det är... Oj. Känns lite annorlunda att flyga en så lätt Hornet idag alltså. Planar ut här, ska vi se. Är du med mig? Ja, jag tror det. Japp. 3, 2, 5, 1. Bryter av mot steerpoint. Jo, eller ska vi hålla oss här? Kan jag kolla läget först eller? Om ingenting brinner så är läget bra. Vi har någonting bakom oss. Styrpoint 3.
Vad fan tog han vägen där? 277 för 50. Det är lite lägre än vad jag ligger. Så. Elevation. Focus 1-1. Bra. 280 at 7000. Scoclear 40. Ja, ögon på två flygplan som har passerat under oss. Rakt motsatt vår riktning. Okej. Okay. Är det farms framför oss eller? Det är ju det, men vi är så pass högt. Jag har två bogeys holding hands relativt nära, men jag är lite orolig över att det kan vara friendly, så jag försöker en interrogate på dem. För de ligger, verkar ligga... nu kommer en annan grupp, också holding hands. Jag går 275, kurs 275. Kvittera hostile, jag säger det igen, kvittera hostile. Jag såg en passera mellan oss här också. Fox 1 heading 270. Ah, typiskt. Jag glömde ställa in allting, men ja. Den får lofta 40 miles. Shooter, come at it. 240 unknown. Ja. Jag har hittat något på försök identifiera med TV:n i kameran. Splash one. Har du för vilken bäring ungefär? Shooter emerged. Två Skyhawks ser ut som ett attackpaket. Den andra Skyhawken bryter iväg. Jag fick den andra med kanonen. Två Skyhawks nedskjutna. Kurs 160. Har flera kontakter, min klockan 12. Interrogate. Jag får gul IFF, jag går in för visuell koll. Okay. Vänta, jag har visuellt på två stycken framför mig. Jag tror inte att det är F-16s. Jag tror att det här är okända jävlar. Reagan, jag får bara gul IFF från den här. Röd IFF, Fox 1. Shit, jag har någonting jävligt med det. Vilken av dem skjuter du på? Splash, det är Skyhawks. Call 2-1, jag tar den som är bakom dig, shooter. BTS. Jag ligger bakom shooter, så kolla att inte en vinkel går ut. Fan, eller jag ligger inte bakom shooter, jag menar jag ligger bakom... Hur många ligger bakom mig egentligen? Varför är alla bakom mig? Shooter fäller remsor. Kvitteras, jag har en Skyhawk bakom mig och jag är upplåst. Ja, I got him. Jag är upplåst av något. Nej. Skippy, jag stiger högt med en Skyhawk bakom mig. Men ni verkar ha en buggy på igen. Han skjuter med kanoner, jag är träffad. Ja, hur i helsike kan han ens träffa på det jäkla avståndet? Tack så mycket. Skadorna verkar i alla fall vara begränsade till akterroder, men ja, alltså jag steg full gas. Ah, ja. Okej, okay, ser du dem här framför mig? Ja. Jaktplansradar på min varnare nu. Alla som kontrailar. Jag kör en interrogate. Är det någon som blir upplåst just nu? Negativt. Jag frågar specifikt F-16s. No. Nej. Okej. Någonstans under oss. Ja, jag ser dem också. Det var därför, men jag misstänkte också att ni var i området. Så.
Fox 3. Det är fyra stycken tår. Skippy, har du respawnat? Nej. Jag vet inte, ska man göra det? Det kommer nog inte vara värt det om jag får vara sådan. Ja, jag mår illa över det här, fan. Är någon låst? Nej, det är lugnt. Tår du den bakre här? Japp. Splash! Jag går på hans rotekamrat, holding hands. Ingrid. Gul. Dodge flight, var är ni på väg? Ja, det pratade som någonting. Där har vi, det där ser ut som en skyhawk. Akta ryggen. Double tap. Fox 1, sorry, Fox 3. Okej, vi har låsning. Okej, klockan 12. Circuit är nog väldigt nära. Ja, det där. Upp, en fan kom in där nu då. Splash! Shooter plockat Skyhawk. Shooter skjutit ner två Skyhawks över Lincoln. Jag har också till... Jag har bara Sidewinders kvar nu. Jag har ingenting kvar, jag har bara kanon. Okej, vi får se vad som mer finns här i området då. Jag har jättemycket kvar, men jag har inga ekon. Just nu kom så har vi nedkämpat... Kom till Lincoln. Här är det mycket som helst. Lincoln. Var försiktig med att skjuta på avstånd bara, därför att just nu så... Ja. Lincoln är out of commission. Lincoln har träffats av bomber, bara så att ni vet det. Så Lincoln kommer inte kunna användas mer i kampanjen. Vi känner Lincoln på 90 graders berg. Där, jag ser någon flyga lågt över Lincoln. Oklart vem det är. Passerar någon över Lincoln Airbase just nu? Ja, typ... Kegel där. Circuit, du har Lincoln. Det där är en Viper, ja. Där har vi någonting där. Eller inte en Viper, förlåt. Det där är en Skyhawk. Bara för det så tankevurpan så tappade jag... Visual på den jäveln. Var det Circuit på väg då? Jag ser en massa kontakter. Vart försvann han? Stup. Men nej, gå mot Lincoln. Det blir samma sak. Jag är upplåst av någon. Nej, det är jag. AWACS sa väl att han var 156 grader. Typ. Alltså, någonstans. F-16, Barry Spike. Det är Lincoln hållet till. Någon som har en... Yes, jag har en Skyhawk precis bakom mig. Jag går super tom. Fan inte det här igen. Har du en? Shit. Fick du han? Bra. Han lever fortfarande, men han verkar försvara sig från banditer, så... De är där, jag ser på tvn. Okej, ta dem om du kan. Jag sticker tillbaka till Nellis. Jag har bara Sidewinders kvar och bränslet börjar tryta, så... Jag kan också ta en titt på vägen hem. Jag öppnar cockpit och kör slang den. Nu tappar vi... Jävlar, vad snygga vi är. Flight control. Alltså varje gång jag hör det där pipet så lägger jag till flight control automatiskt. Nej, det betyder bara att du inte har tillräckligt soppa. Jag tycker att du kommer inte ta dig hem med den här mängden soppa som du har, fast den fattar inte att du faktiskt är nästan hemma. Skitirriterande. Det går att stänga av på något vis, men jag kommer inte ihåg hur. På varningen alltså. Oj, hoppsan. Kör du på marken?
Om än lite väl fort, men... Det gick som hyfsat bra idag, förutom att det gick ruskigt dåligt. Allting gick enligt... Bra. Det är nu jag det är förresten nu jag märker av det faktum att mina roder ser ut som en T-sil. Ja, det är det. Det är bara du som inte slagit på nosljusstyrningen säkert. Det ser ut som en sån här kolaburk när man har haft luftgevärsskytte. Du har ju två stabbar. Jag tycker inte du ska gnälla.